Ja, ja. Och så är det härlig med ver om inte annat. Får jag då? Ja, men som sett här då så... Du tänker på en ting, liksom sån... Du som är flink att laga film och liksom sån... Har du tänkt på liksom det att det... Och kanske har prövd att hjälpa produkt någon gång, tjäna lite pengar på det här. Vi har en liten sidegeschäft. Du kommer för exempel att laga en reklamvideo för Spenol. Tänk på det då. Spenol. Jag har aldrig sett en Spenol-reklam. Du kunde aldrig sett för dig hur den hade varit. Spenol. Ikke bare for deg som bor i Gol. Spenol. Også tilpasset om du skal være ute i en strandstol. Nei.